Stämmer det. Så, nu spelar vi in också. Nu ser jag inte chatten som sagt, så fråga gärna, avbryt, inga problem, men ni måste prata för jag kommer inte att se chatten. Så, och då hoppas jag alla ser sidan med föreläsningsanteckningar. Protestera annars. Det syns bra. Ja, bra. Då är vi ju framme vid den här föreläsningen, Development Tools. Ja, den handlar ju, handlar inte om själva programmet utan om utvecklingsverktyg, alltså vad som behövs av byggverktyg, tester och så vidare, organisationer runt omkring själva programmet. Som behövs, saker som behövs för utvecklingen. Och det här är ju ett nog så viktigt område och att använda rätt verktyg på rätt sätt är ohyggligt stor vikt för att få en bra applikation. Och även det är ju en del av arkitekturen, att vi bestämmer hur programmet testas och hur det driftsätts och var det driftsätts och så vidare. Så det ingår i högsta grad i de arkitekturella besluten. Och det finns ju också en del krav på det i den här listan med betygsgrundande uppgifter. Det kommer att bli exempel. Ja, dels tänker jag gå igenom lite allmänt och prata om olika saker som vi behöver. Och sen är det exempel från dels den här Java-applikationen, banken, och dels den här JavaScript-applikationen, chatten då. Så, då kör vi igång då. Och ska vi se dit. Utvecklingsverktyg som sagt. Och då ska vi titta dels på byggverktyg för Java, är det Maven. För JavaScript som har en annan presentation så är det NPM. Som behövs för att förvandla den kod vi skriver till en applikation som körs på rätt sätt. Byggskriptet kommer också definiera till exempel hur tester körs och hur saker installeras och så vidare. Hålla reda på alla filer i projektet och vad som ska göras med dem helt enkelt. Dessutom ska vi titta på tester då. Spring MVC-test för Java och JEST för JavaScript, JEST. Så tester behöver vi förstås. Behöver väl inte orda mer om det kanske. Och integrationsserver, CICD. Nu skulle jag kollat kanske på den här pollen som Daniel gjorde, hur många som hade hört talas om CICD innan. Men hur som helst, continuous integration betyder, det kommer vi till snart, men det betyder att vi har en server som kör all utvecklad kod på samma sätt. Alltså, jag utvecklar ju koden på min lokal, på min dator och testar den där. Men sen så laddar jag upp den till någon server som kör all kod ihop och kör de officiella testerna så att säga. Och alla analys av produkten som ska göras. Och så får en hälsorapport med allt som är, får veta alla potentiella problem i hela applikationen efter att jag har integrerat, alltså laddat upp den kod jag utvecklade då. Det var CID, då, Continuous Integration. Och CD, Continuous Delivery eller Continuous Deployment, betyder att vi har automatiserat driftsättningen också. Yes, och det gör vi med hjälp av GitHub Actions. Alltså vi har GitHub som integrationsserver. Det pratade ju Simone lite om också. Det gäller både Java och JavaScript. Sen ska vi titta lite på containrar med Docker också. Inte så mycket, men lite grann hinner vi med det också. Så det här är plus versionshantering då, är väl de saker som jag tycker åtminstone för oss nu är absolut nödvändiga för att det ska kunna kallas ett seriöst projekt. Så det är det, ja, Git har ju Simone redan pratat om, så de här andra tre ska vi titta på nu då. Sen i mån av tid så ska vi kolla på några andra saker också. Static analyzers lite grann. Så en static analyzer kan man ju säga är som en utökad kompilator. Alltså den läser ett program som läser källkoden.
och analyserar den och talar om potentiella buggar. Den kan hitta dåliga programmeringsmönster eller duplicerad kod eller säkerhetshål eller ja, något som bryter mot kodkonventionen. Så det är en bra hjälp också. Sån bör man väl egentligen alltid köra. Och lite på analysera det här Maven Dependency, analysera lite vilka artefakter, alltså vilka tredjepartsprodukter som ingår och hur de är beroende av varandra och så. Det är väl kanske inte absolut nödvändigt, men det är ju intressant att veta och bra att kunna falla tillbaka på om det blir något problem med någon inkompatibilitet. Och så ska vi titta lite på, förhoppningsvis om vi hinner, då, ett code coverage-verktyg, Jakoku, som talar om hur stor del av koden som är exekverad av testerna. Och det är ju bra att veta förstås. Yes, det är dagens program. Sen har vi motsvarande här i för JavaScript. Ja, vi får titta. Jag hade visst glömt att printa ut innehållsförteckningen. Men vi ska titta på byggverktyg då, NPM, och på testning med Jest, och sen bara en mycket kort ord om en liten utility. NodeMon, som ger oss hot reload, alltså att den startar om applikationen automatiskt om någon fil har ändrats under utvecklingen. Yes, så vi börjar med byggverktyg helt enkelt. Varför behöver vi ett byggverktyg då? Vi säger att Maven är ett project management tool. Vad är det och varför ska vi ha ett sånt? En viktig sak är att vi vill ha helt reproducerbart hur vi bygger applikationen. Vi ska inte behöva komma ihåg någon sorts switchar eller inställningar i huvudet. Utan ett kommando ska göra allting. Och med allting så menar vi allting. Testa och köra static analyzers och allt vad det är. Generera rapporter. Okay, kanske inte absolut nödvändigt att det är ett kommando, men åtminstone ett fåtal kommandon. Och de ska ju då inkludera allting som ska göras så vi inte glömmer någonting. Och det är ju viktigt också när vi kör på en integrationsserver, alltså CI som vi nyss pratade om. För då ska ju integrationsservern köra samma saker varje gång och göra allting. Och det kommer ju också definieras av det här byggskriptet. Dessutom så tar ett byggskript hand om att organisera beroenden. Alltså vilka tredjepartsprodukter som jag använder. Och att ladda ner JAR-filer eller NPM-paket för JavaScript eller vad det är. Så att jag har alla artefakter, alla filer och paket på rätt ställe. Och det är ett elände om man ska behöva fixa det manuellt. Så det är väldigt viktigt att ha ett verktyg som hanterar det. Och det gör Maven och NPM också för den delen. Det kan ju versionshanteras också. Det var i linje med att det är reproducerbart och innehåller alla kommandon som ska exekveras. Och då laddar vi förstås upp den i Git också. Så då kan vi versionshantera vår byggprocedur och se hur den här, i den här releasen, hur byggde vi den och vilka tester gjorde vi då? Ja, det var några fördelar, eller några skäl till att vi måste ha ett byggverktyg. Så det måste vi. Ska titta lite på Maven-arkitektur och så vidare, men där jag hoppar över lite här, tror jag. Och vi hoppar över några sidor här och istället går vi till, där är ju mycket av vad jag sa. Istället går vi, jag hoppar över den också och tittar på exempel istället. Dit kommer vi kanske. Vi skulle kunna se på ett första exempel. Det här är bankapplikationen. Och vårt Maven-projekt, eller alla Maven-projekt, definieras av en POM-fil. En POM-XML. Och det är den här. Så här är själva definitionen av vad Maven ska göra. Men den här filen är inget som Maven läser. Det är inte ett program som exekveras uppifrån och ner, så att säga, utan det ska mer ses som en konfiguration som talar. Maven gör alltid samma saker, och vilka saker de är nästa punkt som vi ska prata om. Men den här är mer en konfigurationsfil som styr hur Maven gör de här sakerna som den alltid gör. Vad möjligtvis kan titta lite på i början här då, att innan vi går igenom hur Maven funkar.
De här tre raderna definierar ett projekt. Så det här är vår organisation och det här är vår artefakt, alltså det här projektet, och det här är versionen av den av det projektet som byggs nu, och de här tre tillsammans ska resultera i ett unikt namn då, som identifierar en produkt byggd med mig, Maven. Och här talar vi om hur den ska paketeras. Den här ska paketeras i en JAR-fil då. Så beroende på hur den ska paketeras gör Maven lite olika saker. Så nu är det dags att titta på hur Maven funkar, och då inser jag att jag glömt att packa upp min touchpad som jag ritar med. Ett litet ögonblick med att sätta fram den. Det kan funka. Ska vi ha fram en vit yta. Och då kan vi göra så här. Så, här har vi en yta att rita på. Okej, så Maven då. Så Maven exekverar en av tre livscyklar. Jag skriver på engelska nästan, tror jag. Det är så man alltid ser det. Oj. Life cycle. Så ett Maven-skript exekverar alltid en av de tre livscyklarna default. Som bygger projektet. Clean. Som rensar upp sånt som är gjort tidigare. Och site. Som genererar en rapport. Och vad rapporten består av är definierat i POM-filen då. Så de här två. Clean och site. Är ganska enkla. De gör bara en sak. Alltså clean raderar en massa filer, site skapar den här rapporten. Default, som är den som bygger vårt projekt, är lite mer komplicerad. Och den består då av ett antal faser. Faces. Även clean och site består av utför faser, men de har bara en fas var. Clean har clean och site har site. Men den här utför ett gäng faser då, som handlar om att bygga projektet. Till exempel att kompilera. Kompilera tester. Exekvera tester. Ja, och många, många fler, bara för att ge lite exempel. Det är filer som ska kopieras hit och dit, alltså konfigurationsfiler som ska komma med i exekveringen och så vidare. Och det är tester som ska köras, testresultat som ska rapporteras och så vidare. Den bygger även arkivet, alltså en JAR-fil i vårt fall. Installerar. Men här blir det lite intressant när vi kommer till installera. För det betyder inte att installera i någon server eller någonting sånt. Utan det betyder att installera JAR-filen som byggdes här i ett Maven repository. Och så finns det en fas som heter deploy. Som inte är att deploya till en server utan att deploya till ett remote Maven repository. Och då måste vi konfigurera något sånt i sådana fall, och det har jag inte gjort i det här, så det blir ingen deploy. Men vi kommer till att installera det lokala Maven repositoryt. Okej, varje fas var en av de här.
Här blir den många till många relation. Utför ett antal goals. Som är definierade i ett plugin. Vi skriver så här istället. Def i plugin. Och ett plugin är ett Java-program helt enkelt som exekveras av Maven. De behöver ju normalt inte skriva själva, utan det finns ju en hygglig massa färdiga plugin som vi kan använda. Och varje sånt plugin definierar ett antal goals, eller innehåller, vad jag ska säga. Alltså ett Java-program som gör det som ska göras i ett visst goal. Innehåller, kan vi skriva. Ett gäng goals, och för, så är det, dels är det då för definierat i Maven att när ska, kompileringen ska utföras, så är det ett visst goals, goal eller flera som är definierat i ett plugin som redan är, ingår i Maven när vi installerar det, så det är inget vi behöver göra själva. Och i kompileringsfasen då så exekverar Maven det pluginet eller de som hanterar, handlar om att kompilera. Oj. Sen kan vi också definiera egna plugin. Ja, vi kan ju skriva egna, men det är väl ohyggligt sällan man behöver. Men konfigurera i POM-filen att vi har egna plugin och ladda hem sådana. Och tala om i vilken fas som deras goals ska utföras. Så sker, funkar Maven då. Ska vi se här. Ja, inga frågor. POM-filen innehåller helt enkelt definitioner av goals och konfigurering om vi vill. Definitioner, konfigurering av befintliga goals och installation av nya goals och information om vilken fas de ska köras i. Och dessutom innehåller den information om tredjepartsprodukter som vi behöver för vår applikation. När vi startar Maven så kör den de här faserna i turordning och utför de goalen som tillhör varje fas då. Så då kan vi se att det inte POM-filen är inte ett program utan en definition av alla de här sakerna som ska göras. Programmet är själva Maven och dess goals då. Så jag tror vi tar och lämnar den då, hallå, så ja. Och så kan vi köra Maven. Så MVN clean install då kanske, för att först rensa det som är gjort tidigare och sen köra ända fram till install. Ja, det är inte så hyggligt spännande att se den här rulla kanske. Ja. Den gör ju allting som vi har definierat i POM-en helt enkelt. Kör testerna här. Ja, vi behöver inte sitta och titta på när den kör. Utan vi kan istället kolla. Ska vi se här. Jo, en sak jag glömde säga. Det var ju att när vi startade nu. Jag skrev ju. Ja, nu har den kommit till slut här och bygger dockerfilen. Och körde lite analys av programmet. Till exempel körde en ju Jakob som här så kollade test coverage. Så hur startar man den då? Jo, MVN för att köra Maven då. Och sen anger vi en fas som den ska köras till. Och så kör den igenom livscykeln ända fram till den fasen. Så clean betyder att den kör clean lifecycle till den enda fasen clean. Och suddar ut allting som fanns. Install betyder att den kör default livscykeln. Som bygger projektet fram till install som vi var näst sista. Den hoppar över är deploy som är att ladda upp paketet. YAR-filen till ett remote repository. Och det gjorde vi inte. Jag tror inte det är så mycket att publicera där. Ska vi se. Vi kan ju se repositories som vi pratar om hela tiden. Dels så skapar den, har den skapat ett lokalt när jag installerar
Maven så skapar den ett lokalt repository under .m2 ligger det på min Linux här i min hemkatalog. Och här är ju alla artefakter som den har laddat hem. Men vi kan ju kolla speciellt på artefakter i jar-filer alltså. På den här som vi bygger nu. Jag ser att den finns här. SKTH IV 1201. Upserve Spring heter den här. Kan vi ju se. Här ser vi att dess namn. Här var SKTH IV 1201 och här är Upserve Spring. Och den har version 2. Version 2, ja. Så här ligger ju då, här har ni då installerat i repositoryt den här jar-filen som den byggde. Så det var installfasen det. Sen tänkte jag att jag skulle ta och visa lite Maven eller remote repository. Så det finns ju ett repository Maven Central som är den normala källan där Maven per default hämtar tredjepartsprodukter ifrån. Och där finns nästan alltid allt vi behöver. Är det någon udda produkt som inte finns där, då måste vi installera eller specificera vilket repository den kommer ifrån. Men om vi tittar på något exempel här, JUnit ser vi att vi behöver i vårt projekt. Så kollar vi här i Maven Central då. Och vi vill ha den senaste versionen, säger vi. Och då får vi fram här på det här viset den här blaffan. Och det här är det vi ska lägga in i POM-filen. Och då kommer Maven att ladda hem JUnit 4.13.1 och göra det tillgängligt för oss. Så det här är smidigt. Det enda vi behöver göra är att kopiera in den här texten i POM-filen. Och sen har vi JUnit installerat. Yes, låt oss titta på POM-filen igen. Okej, okay, så nu tänkte jag att jag går igenom lite mer specifikt, absolut inte allting, behöver inte titta på hela filen, men lite grann vad som finns i POM-filen och sen är vi klara med Maven, tänkte jag. Så parent, den här blaffan, talar om vilken POM-fil som den här POM-filen ärver ifrån. Så det betyder att allting som finns i den här POM-en definierat av det här kommer att finnas också i den som jag har skrivit vår POM-fil här då. Och Spring Framework Boot är alltså, eller rättare sagt det här, Spring Boot Starter Parent är, den innehåller allmänt bra att ha grejer för att skriva ett Spring Boot-projekt. Och den här banken är ett Spring Boot-projekt. Nu undrar jag om vi skulle göra hur många som känner till Spring lite grann. Ska vi se, hur kan vi få fram Europa, ja, nej, igår. Om jag kunde få fram chatten igen. Alt H är det. Nej, inte. Är det någon som vet om man kan få fram chatten mens, utan att göra unshare på skärmen? Här, nu har jag hittat den. Trodde jag. Jo, det hade jag. Okej, nu ställer jag frågan här. Hur många känner till, har någon kunskap om Spring? Och så nu skriver ni ja eller nej i chatten då. Typ, vad ska vi tro? 3/4 ja kanske ungefär. Så för er som inte har det då så vill jag dels peka på, det är inte nödvändigt att kunna Spring för att kunna göra det här projektet. Det går att skriva i något annat verktyg och då behöver man inte kunna Spring. Men jag vill ändå tala om vad det finns information om. Det springer ett väldigt vanligt ramverk för att skriva webbapplikationer i Java. Och det är ju i den här version 1 här. Under den här föreläsning 5. Det är genomgången av Spring. Tidigare så var det en del av nätverksprogrammering, men det är det nog inte längre, tror jag. Så vad Spring är ett ramverk för att skriva webbapplikationer i Java. Vi behöver ju oavsett
Alltså vi behöver ju något ramverk för att skriva en webbapplikation. Vi måste ju ta hand om en massa saker. Så, att mappa HTTP-request eller någonting i vår kod, hantera cookies och innehåll, parsa bodies i HTTP-request, generera HTTP-respons, hantera headers och så vidare. Det är en massa så här infrastrukturkod som inte är applikationsspecifik, som vi inte håller på att koda manuellt förstås, utan vi behöver ju något ramverk för att hantera allt sånt. Och Spring är, kan vi säga, default-valet, alltså det vanligaste om vi ska programmera i Java. Och den här applikationen kör på Spring då, just det, och det var här jag var. Och den här Spring Boot Starter Parent innehåller lite bra att ha saker för att köra i Spring helt enkelt. Så slipper vi deklarera alla beroenden själva. Properties är nyckelvärdepar som vi kan definiera för att använda någonstans i någonstans i filen eller som någon plugin använder, något goal. Här talar vi till exempel om vilken kompilatorversion som vi ska köra. Här dependencies är alla beroenden. Så alla de här resulterar i att Maven kommer att ladda hem en JAR-fil från central repository som vi tittade på nyss. Så här talar vi om vilka tredjepartsprodukter som används. Och det är ju som sagt enormt smidigt. Bara skriva en sån här definition av en tredjepartsprodukt så kommer den att laddas hem och placeras på rätt ställe och i vår katalogstruktur och användas när den behövs. Här, plugins, så definierar vi plugin. Kom ihåg att ett plugin innehöll ju ett go. Ett plugin är ett Java-program som innehåller ett antal goals och ett goal är det som exekveras. Det som, ja, som körs av Maven helt enkelt. Så här har vi, här har jag definierat. Så när behöver vi skriva någonting här? Antingen om vi ska installera ett nytt plugin som inte per default ingår i Maven. Eller om vi vill ändra konfigurationen av någonting som redan ingår. Eller om vilken version av kompilator-pluginet som använder. Den här Spring Boot Maven-plugin ger oss, ingår inte normalt i Maven, men ger oss möjlighet att starta programmet. Maven kan normalt inte starta programmet, men den här gör att vi kan starta programmet med Maven också. Maven Dependency genererar lite beroende rapporter mellan de ingående produkterna. PMD är en static analyzer som kollar efter dåliga mönster i vår kod, dålig programmering. Spotbugs är en annan sån. Docker Maven plugin bygger en Docker-fil och vi kommer snart till en Docker-fil mot slutet av föreläsningen, en Docker-fil av vårt program och Surefire kör testerna, så här är lite konfiguration om hur testerna körs. Jack och Co genererar testrapporter, ja, den här genererar, alltså Jack och Co analyserar testerna och den här grunkan genererar rapporten av Jakoku, en rapport som vi kan titta på av Jakokus analys. Det var väl egentligen det, tror jag. Nu tänkte jag nog lämna Maven. Några frågor så här långt innan vi lämnar Maven. Så då går vi vidare och kollar på motsvarande i JavaScript då. Och då har jag en annan presentation. Båda presentationerna finns förstås på sidan med föreläsningsanteckningar. Jag tror vi tar och tittar på ett exempel istället för att gå igenom presentationen. Så motsvarigheten till Maven i JavaScript är i det här fallet i alla fall NPM, Node Package Manager. Därför att Node är JavaScript-motorn som vi kör i och den är en pakethanterare för den då. Och det här är JavaScript-projektet, alltså chattprogrammet. Och då ska jag hitta Package JSON, är motsvarigheten till POM-XML då. Så den är skriven i JSON förstås, kanske man kan säga, eftersom det är ett JavaScript-applikation.
Så här uppe, namn, version och så vidare är motsvarigheten till Group Artifact och version i POM. Så här definierar vi ett namn och en version av produkten som vi skriver. Main är inte, som man kunde tro, den fil som startar programmet, alltså någon motsvarighet till main i Java, utan handlar om vilken som är ingången ifall vi exporterar, ifall vi gör ett NPM-paket av vår produkt och exporterar det till andra paket, så är det där som blir ingången för de andra paketen. Så det behövs egentligen inte, det finns egentligen inte så jättestor anledning att sätta ut det i det här programmet som bara ska köras och inte importeras av andra program. Här under dependencies, det är motsvarigheten, ja, det heter ju dependencies i POM:en också. Här talar den om vilka tredjepartsprodukter som används av vårt program. Och här under dev dependencies så är det sådana som bara används under utveckling. Till exempel Jest som används för tester och Supertest också för tester, MySQL för databasanrop. Men just den här sättet att göra databasanrop används bara av testerna i det här programmet. Och lintarna, det är static analyzers som tittar på koden och talar om ifall den ser bra ut. Det här att vi använder jentop under dev dependencies här är det för att då kommer de inte med om någon laddar hem vår produkt och kör den, så behöver de inte ladda hem dev dependencies om de inte anger att de ska köra tester eller någonting, eller köra en development bygg, menar jag. Så då slipper de ladda hem dem eller få dem hemladdade. Motsvarigheten det finns motsvarighet i POM också, att man kan ange när beroenden behövs. De gör ungefär samma saker, kan man säga, NPM och Maven. Nu kanske jag får någon på halsen om jag säger så. De fyller samma syfte i alla fall. Här under scripts, så en skillnad är då att NPM inte har en fördefinierad livscykel med saker som görs på det viset som Maven har, utan här får vi istället här under i objektet scripts tala om vilka kommandon som kan utföras. Med Maven kunde vi skriva mvn clean install och Maven innehöll ju så att säga kommandona clean och install. NPM innehåller också vissa kommandon, men inte en livscykel med olika faser på det viset som Maven, utan istället så har vi här definierat kommandon som kan utföras, och det gröna här, strängen i grönt här är ju vad den gör helt enkelt. Om vi skriver start dev, vi kan ju ta och köra den här också faktiskt. Vi ser vart tog vi vägen, kan ta bort den där, så och går till chat. Server. Just det. NPM run start dev. Så NPM run och så det kommandot här som vi vill exekvera alltså. Så kör den det då, och nu startade den applikationen. Och nu är applikationen igång då. Struntar i den. Så då körde den det här, start dev där. Och då talar den, sätter den först en variabel, en environment variabel som talar om för Node att vi är i development mode, och det styr lite hur Node hanterar felutskrifter. Så. Och sen här är själva kommandot då, som körs. Och då kör den det med hjälp av den här utility nodemon, och det den gör är att den startar om programmet ifall någon av de ingående filerna ändras. Annars körs programmet precis som vanligt, men så slipper vi starta om det manuellt varje gång det ändras. Och då kör den filen server.js i katalogen source. Så source är förstås där allting finns, och eftersom det är JavaScript så behöver vi inte kompilera, utan vi kör direkt därifrån. Så det var några ord om NPM då. Så vi kan ju se här att det finns ju inte direkt någon motsvarighet till plugin, men det gör det, bara det att det inte ser lite annorlunda ut, utan vill vi köra någonting mer än någon mer static analyzer eller någonting, ja, då laddar vi hem den
genom att ange en dependency här. Och sen talar vi om här i det kommandot vi vill använda att den ska köras i strängen här bredvid då. Så det är ungefär på samma sätt, fast det här är mer kommandon för operativsystemet och inte plugins som för Maven eller för NPM då. Men vi kan ju ladda hem nya verktyg genom att ange dem under dependencies och köra dem genom att ange dem under scripts. Man skulle ju, jag vet inte hur mycket Allan ser den här snabba genomgången, men man skulle ju kunna utbrista här antingen vad lätt NPM verkar jämfört med den där krångliga POM-filen, eller vad lite man kan göra i NPM jämfört med allt man kunde göra i Maven. Men egentligen båda de påståendena är felaktiga, tycker jag egentligen, utan det är snarare så i, ja, det som kanske är rätt är att en POM blir längre än en package JSON, men det beror nog mycket på skillnaden mellan XML och JSON. Utan skillnaden här är nog snarare att bankprogrammet i Java är större och gör mer saker och använder fler verktyg än vad chattprogrammet i JavaScript gör. Yes, så det var några ord om NPM också. Jo, jag ska också, när vi är inne på NPM, nämna den här filen package-lock.json. Så den är en jättestor fil. Ja. Som sagt, en jättestor fil som skapas av NPM. Den här skriver vi inte själva. Och vad är det här egentligen då? Jo, den här innehåller alla de NPM-paket, alltså motsvarigheten till JAR-filer i Java, som har laddats hem av NPM. Och att det blev så här absurt många för den här lilla package.json-filen beror ju på att de här produkterna har i sin tur beroenden av andra produkter som är beroende av ytterligare andra produkter och så vidare. Och så resulterar i hela den här jättefilen. Det är alla de produkter vi har laddat hem. Men den här är inte meningen att vi ska använda själva på något sätt, utan det är NPM som använder den. Och poängen är att eftersom det finns så många beroenden av beroenden, så är det inte säkert att vi får exakt samma versioner av allting varje gång vi kör det. Och därför skapar NPM den här package lock JSON som talar om vilka versioner som används för just den här byggen, den här versionen, den, vad ska vi kalla det, den här byggningen, den här versionen av applikationen. Och den här versionshanterar vi också, den ska också finnas i GitHub. Och då, om någon annan laddar hem det, ja, dels så kan vi själva se exakt vilka versioner ingick av alla beroenden, alla produkter som var med. Och om någon annan laddar hem vår produkt, så kommer NPM då, om det finns en package lock JSON och den stämmer med package JSON, så kommer NPM att gå efter package lock JSON när den bestämmer vilka versioner av alla produkter som ska laddas hem. Och så kan man veta att flera exekveringar av programmet eller flera installationer har exakt samma version av allting. Alla ingående beroenden. Så, och då är vi klara med byggscript. Och då kan vi ju gå tillbaks till den här presentationen och bläddra lite. Här har vi pratat om det. Och jag pratar om POM:en också. Och dit kom vi då. Och då är nästa punkt tester. Och i den här så är vi också framme vid tester. Och då tror jag att klockan är 5 i, och då är det här ett väldigt bra tillfälle att ta rast. Så då tar vi rast en kvart från nu då, alltså till 2:50 kör vi igång igen. Då är klockan 9:50 i alla fall om några sekunder, och vi kör igång igen. Då tänkte jag att börja med en liten undersökning som jag kom på här under rasten. Jag är nyfiken på vilka ramverk eller språk som alla grupper tänker skriva i. Så vi gör så här i chatten då, att alla, strunt samma om det blir flera svar per grupp, utan alla som hör helt enkelt, skriv i chatten vilket ramverk som alltså
Spring Express eller något POP-ramverk, eller vad tänker ni använda? Vad tänker ni köra i på servern? Och har ni inte bestämt så skriv inte bestämt. Inga fler, jag har bara fått 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tio, några fler. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Tolv svar, okej. Okay. Så långt så verkar det intressant att väldigt många har valt Express. Det är förstås, förra månaden har varit mer Spring, men det är förstås för att Spring har varit en del av nätverksprogrammering. Då, så det är det som de flesta har sett kanske senast. Okej, okay, men nu verkar det vara ungefär säg två, tre, en viss övervikt för Express och en del Spring och en del inte bestämt och inga andra varianter än Spring och Express här i alla fall. Jag ser att det var någon, Victor skrev MongoDB. Då vill jag, behöver inte svara Victor, jag vill bara visa den här. Föreläsning 11 som handlar om relationsdatabaser kontra dokumentdatabaser. Jag säger inte att ni inte får använda en dokumentdatabas, men jag säger att det är lite svårt att motivera varför just den här applikationen passar bättre för en dokumentdatabas än en relationsdatabas. En tanke är ju att ni kollar på den här föreläsningen här. Som ja, det är öppet för förändring. Förlåt? Det är fortfarande öppet för förändring. Ja, okej. Okay. Okay. Men då är en ännu större anledning då att kolla på den här. Som är, det är inte en argumentation för relationsdatabaser över dokumentdatabaser, utan det är ett försök att hitta när dokumentdatabaser passar och när relationsdatabaser passar. Förstås är det mycket åsikter i det. Men, ja, det var ett stickspår. Men det kan jag skicka med till alla andra som har skrivit Express också utan att ange vilken databastyp. För det finns ju en lite olycklig kan jag tycka bias mot dokumentdatabaser i Express. För det finns många färdigpackade stackar som använder Express och MongoDB och Mongos eller någonting för att komma åt MongoDB. Men det, varför det är så? Men det betyder inte på något sätt att... Det är inte ett dugg svårare att använda en relationsdatabas med Express än det att använda en dokumentdatabas med Express. Och exempelapplikationen kör ju Express och en relationsdatabas. Okej, okay, det var några ord om det. Då går vi vidare. Och då hade vi kommit till tester som sagt. Så... Nu tänker jag att jag ska försöka prata lite om olika varianter av tester och hur de här ramverken vi ska se funkar i grova drag. Men jag tänker inte gå in särskilt mycket på kodnivå, för då är vi fortfarande på att prata om tester när dagen är slut eller kursen är slut. Utan det blir lite översikt så här. Och som jag sagt förut, de här föreläsningarna är ju, syftet är ju i huvudsak att definiera problem och att visa på en riktning mot en lösning. Ungefär var lösningen kan finnas. Det är inte att gå igenom en lösning i detalj på kodnivå, utan det lämnar jag åt er. Yes, tester då. Så då vill jag börja med att förklara lite om in-container tests kontra out-of-container tests eller mockade tester. Och det står lite om det här på några slides framåt in här, men jag tänkte jag skulle prata lite här istället. Så vi kör ju någon container, till exempel kanske Express eller kanske
någon Spring Boot eller någonting. Så någonting som sköter om en massa infrastrukturkod, alltså sånt som är lika för alla applikationer i servern. Skriver inte vårt program har ju ingen main-metod, utan vårt program kör ju i en container som anropar vårt program. Och den containern är till exempel Spring eller Express eller någonting. Och in-container-test är ett test då som kör inne i containern. Och det betyder att testet har tillgång till driftmiljön. Alltså att testet körs på exakt samma vis som koden körs live. I det här fallet så betyder det att när vi skriver för en webbserver, så betyder det att testet kommer att exekveras till följd av ett HTTP-anrop. Alltså testramverket måste göra ett HTTP-anrop in i servern. Och servern exekverar sedan testet. Testramverket exekverar testet inne i servern, inne i containern. Med exakt samma miljö som den går i drift. Och det är naturligtvis bra. Men krångligt. Det är bra att tester körs i samma miljö som den skarpa applikationen, men det är mäckigare eftersom vi kan starta servrar och containrar och skriva kod som går in i containrar. Motsatsen då, out of container eller mockade tester, betyder att testet bara är ett helt vanligt Java-program med en main-metod. Eller ja, main-metoden ligger väl i testramverket, men det finns inga ramverk eller servrar, utan allt som har med exekveringsmiljön är fejkade objekt. Så om mitt test gör ett databasanrop, så är det inte ett riktigt databasanrop, utan det är ett anrop till någonting som hårdkodat kommer att returnera ett fejkat svar från databasen. Det är ju lättare förstås. Vi slipper sätta upp hela driftmiljön för tester. Men åtminstone min åsikt är att det ger inte så där ohyggligt mycket. För om jag skriver ett test som anropar någonting som ger ett hårdkodat svar, ja, då fick jag det svaret förstås. Vad bevisade det? Men om vi kör ett in-container-test och det får ett svar från databasen, så bevisade det att allting funkade hela vägen ner i databasen med alla kopplingar mellan olika ramverk och vad det var. Så jag är i huvudsak en förespråkare av in-container-test. Mockade tester har sin plats, eller test out of container tester, och det är väl framförallt om vi ska testa krångliga algoritmer, alltså om vår egen kod är krånglig, då finns det en klar poäng i att testa den isolerat utan att blanda in containern. Men om vi har en ganska rättfram applikation som i huvudsak skyfflar data fram och tillbaka mellan användargränssnitt och databas, då tycker jag inte att mockade tester visar särskilt mycket, utan då föredrar jag in container tester. Men om jag minns rätt nu, så är det valfritt att välja vilket som i projektet. Det står ju under den raden som har med tester att göra vilka krav det finns. Jag kommer faktiskt inte ihåg utan till, men det står där i alla fall. Yes, så det var några ord om in-container kontra mockade tester. För övrigt, en sak till kommer jag på här nu, det är att man har ibland argumentationer som att JavaScript kör inget, eller JavaScript körs inget ramverk eller någonting sånt, och därför finns det inget som heter in-container-test. Det är inte sant, utan till att börja med är Express ett ramverk, för det är Express som anropar vår JavaScript-applikation. Och för det andra så kommer nog missförståndet mycket ifrån att Express är ett ganska simpelt ramverk. Det gör inte så hyggligt mycket jämfört med till exempel Spring. Utan normalt så har vi ett annat JavaScript-ramverk, eller normalt, det var fel att säga. Om vi vill ha någon motsvarighet till Spring i JavaScript, så har vi något annat ovanpå, ett mer Spring-liknande komplext ramverk ovanpå Express. Men igen, vet inte riktigt varför. Trenden är nog på väg att svänga, tror jag. Men under många år har det varit lite halvstandard att köra med Express Rot utan något mer avancerat ramverk ovanpå. Jag är olyckligt, kan jag tycka. Det finns jättemånga bra, mer avancerade JavaScript-ramverk. Men det är nog därifrån i alla fall som missförståndet kommer, tror jag, att JavaScript inte kör någon container, eller att det inte finns några in-container-test i JavaScript. Det är en sak om det inte finns att det finns många ramverk som inte kör i containern, utan som bara arbetar, ja, vi kommer att se hur de arbetar. Men det är inte sant att frågan är irrelevant för JavaScript. Så
Hoppar vi över det och det och det. Det var vi pratat om nu. Oj. Och tittar, nu är vi på Java då och tittar på hur SpringMVC test framework funkar. Och det är då ett in-container test, eller ett halvt in-container test kan vi säga. För det går i containern, men bara vad gäller Spring. Alltså själva Spring, vad gäller själva Spring-containern så är det i den. Nu blev det något fel i min slide här. Så skulle det stå. Så Spring, det betyder att Spring-containern är den riktiga. Men däremot går i Spring-containern i en servlet-container. Och servlet-containern är mockad. Så det går i en container. Ursäkta, du delar inte din skärm. Oj, oj, oj! Tur att jag inte har visat något mer avancerat. Aha, men då såg ni inte. Vad bra att du sa till. Och vad synd att ingen sa till förut. Nu ska vi se här. Så det betyder att ingen såg när jag visade den här föreläsningen om relationsdatabaser kontra dokumentdatabaser. Det var den här lecture 11 som jag gjorde reklam för när det handlade om att jämföra dokument och relationsdatabaser. Sen nej. Efter... Vadå nej? Eller alltså, visar du avslag? Jag gick in på den och visade lite mer. Ja, nej, jag bara klickade här och viftade runt här medan jag pratade om den. Men så nu, jag gjorde inget mer än att visa så här alltså, att den finns där och göra lite reklam för den. Men den är ju färdiginspelad då. Ja, okej. Okay. Men sen så höll jag ju på och pratade om in-container-test. Och då stod det bara in-container-test här under hela tiden jag pratade om det. Så det var inget egentligen som ni missade där heller. Och sen det här hoppade jag bara över och sen så var jag här nu när jag började prata om hur SpringMVC-test funkar. Och då sa jag ju det här att den går i SpringMVC i Spring-containern men inte i servlet-containern. Så det finns ingen riktig server utan vi skapar en container men bara vad gäller Spring. Och sen får du göra ett metodanrop, en vanligt metodanrop in i Spring-containern istället för att göra ett webb-HTTP-anrop in i servern. Så ungefär så här går det till då när vi kör test i det här ramverket. Först så skapar den hela Spring-containern så allt vad gäller Spring och beroenden från Spring är på riktigt. Den Spring-containern sparar den i en variabel som heter Web Application Context och den variabeln är tillgänglig för testet. Så det betyder att testet kan anropa in i den testade applikationen om det vill. Och det vill du förstås för att starta testet. Sen skapar den ett objekt mock-mvc som innehåller referens till Spring-containern och som kan skicka HTTP-anrop, fast de är inte riktiga HTTP-anrop utan det är metodanrop in till den metod som skulle exekvera ett nätverksanrop. Så istället för ett nätverksanrop in till servern så gör den ett metodanrop av den metod som skulle exekvera till följd av nätverksanropet. Och sen är vi inne i Spring-containern som då ligger på den obefintliga servern. Och Spring vet ju inte då, eller min applikation som går i Spring-containern och inte Spring-containern själv heller, vet ju inte att vi inte kom dit via ett HTTP-anrop utan istället via ett vanligt metodanrop. Utan den exekverar precis som vanligt som om det hade varit ett HTTP-anrop och genererar ett HTTP-respons. Men istället för att skicka HTTP-responset över nätet så returnerar det som return på metodanropet in i containern. Och sen kan ju det resultatet evalueras då av testet. Så det är lite halvt in container kan vi testa, kan vi säga. Så, och sen så är det nog dags att titta på testet.
testkoden och försöka göra det utan att gå vilse i koden. Vi kan ju titta på den. Det finns mer i presentationen, så står det lite mer om hur programmet funkar. Inte ohyggligt mycket, men en del mer. Och sen finns ju själva koden här som exempel också. Så jag tänkte som sagt försöka att inte fastna i koden här. Utan mer försöka lite översiktligt visa vad det är för någonting. Nu har jag förklarat i grova drag hur det funkar. Så vi kan ju titta lite på hur det ser ut i koden, det som vi har pratat om nu. Vi konfigurerar ju en springapplikation. Ja, det finns ju olika sätt, men den här exempelapplikationen konfigureras med hjälp av annotationer. Så om vi kör på den linjen så blir det en ohygglig massa annotationer i en springapp, och det är det ju här. Så den här talar om att vi ska köra via JUnit, och jag kan tänka nås via JUnit. Den här talar om att Springs inject ska funka, att Spring ska leta upp objekt som det gör och skicka in referenser till dem till det här testprogrammet. Component scan talar om var den ska leta efter komponenter som ska användas av programmet. Test execution listener talar om att de här klasserna som är listade här ska få reda på vad som händer med testet av olika anledningar. Till exempel ska den här klassen själv få reda på att var den är i testet för att den ska kunna köra sådana här metoder before test class som exekveras innan testet börjar och så vidare. De här auto-wired talar om att det är där som Springs auto-inject arbetar. Den som startades av de här två annoteringarna. Och här kommer då Spring att sätta in en referens till ett objekt av klassen DBU till. Här talar vi om för Spring att jag vill ha ett objekt av klassen DBU till, och så skapar Spring det. Och av den här och så vidare. Och det här är klasser som jag har skrivit alltså i själva applikationen. Sen vill vi också ha den här Web App Context som var själva Spring-applikationen. Och så skapar vi ett... objekt av MockMVC som var det som användes för att exekvera testerna för att göra fejkade HTTP-anrop. Så det är ju hur testet är uppsatt i så här jättegrova drag. Och här kan vi se att MockMVC, alltså det objekt som gör de fejkade HTTP-anropen, får tillgång till det här objektet som är det objekt som innehåller Spring-containern. Så det är därför som den kan göra ett vanligt metodanrop istället för ett HTTP-anrop in i det här som är servern, fast det inte går på en riktig server då. Så här i den här web app kontext innehåller alltså hela vår applikation, hela servern. Ja, sen finns det en massa testmetoder här som körs, som exekverar olika tester. Och vi kan ju se att vad de gör är ju att de skickar HTTP request. Om vi tittar på den här send get request till exempel. Någonstans här är här görs det faktiska nätverksanropet, som inte är ett nätverksanrop utan ett metodanrop, och den fejkar en HTTP get och skickar med vår mockade HTTP session. Så det är inte en riktig HTTP session, utan här kan vi skapa en fejkad session och lägga in data i den, alltså sessionsobjekt, typ att använda den inloggad eller inte och cookies och så vidare. För HTTP finns ju inte på riktigt. Så HTTP, allt som har med HTTP att göra är mockat. Men inte själva koden som exekveras. Skickas det. Här var vi. Och så sen får vi tillbaks någonting. Och det utvärderas då. I den här kedjan, det här vi kollar resultatet. Så här kollar den först att HTTP-statusen är 300 någonting. För vi får den första sidan ska göra ett redirect. Det här är ju test correct you for default URL. Alltså när vi inte använt någon path utan bara till roten av webbapplikationen.
Och det är syftet att den ska redirekta in i webbapplikationen. Så då kollar den det då, att det är en sån. Och and expect header, HTTP-headern i svaret. Där ska det finnas en header som heter location. Ja, och så här för den andra här som jag kollar den då, att vi har fått rätt sida när vi har skickat en URL till en viss webbsida här, att den kom tillbaks. Då ska HTTP-statusen vara okej, och så ska det vara rätt sida, och att är den där sidan kollar vi genom att kolla att den innehåller vissa HTTP-element, HTML-element helt enkelt, och då antar vi att det var rätt sida. Här vill jag göra en liten parentes, eller ska jag det? Nej, jag gör inte det. Vi har inte jättemycket tid. Vi går istället, tar istället och lämnar. Så nu syftet med det här är att visa att ett lämpligt testramverk för att köra tester för de som har valt Spring är det här Spring MVC Test Framework. Och jag har gett en grov uppfattning om hur det funkar. Och det finns en exempelapplikation som illustrerar tydligare hur det funkar. Så det är så mycket som det blir om tester av Java nu på föreläsningen. Och vi tar och tittar istället på motsvarande för JavaScript. Och JavaScript-applikationen använder Jest testramverk. Som installeras med NPM, precis som MVC test installeras med Maven. Här har vi installationen av Jest. Den här taket här betyder för övrigt att om det finns någon nyare version med högre nummer i sista siffran, så ta den istället. Och jag tror jag kör kolla på den i koden här istället. Den körs här. Så då kör vi det här i kommandot för att starta Jest. Vi kör den i Node. Node är vår JavaScript-motor. Så att skriva Node motsvarar att skriva Java. Och den Jest.js är den main, alltså själva huvudfilen för Jest-tester. Och så lite switchar på det. Run in band säger att de inte ska köras parallellt utan sekventiellt, vilket är nödvändigt eftersom vi gör saker med databasen som inte ska ske samtidigt. Vi kan inte ha flera tester och setup-grejer som går in i databasen samtidigt och kommer att störa varandra. De synkar ju ner i databasen så att säga. Watch all betyder att den kollar efter om någon fil uppdateras och kör om testerna i sådana fall. Detect open handles betyder att den stannar även om allt inte är stängt. Det kan finnas någon callback som inte har callat back ännu, men den kan stanna i alla fall när testen är körd. Silent betyder att vi slipper en massa debuggutskrifter och även hjälputskrifter ifrån vårt program om vi har sådana. Ja, så får vi bara testresultatet på skärmen. Sen är också den här non-interactive test som är samma sak ungefär. Fast vi kan se att den har force exit istället för run in band. Run in band behövs ju av debuggen. Men den här är till för att köra på integrationsservern. Och där kör vi ingen debugger. Så då har vi inte run in band. Utan istället force exit som gör att den stannar. Även om när testen är slut. Även om det är något som inte är stängt då. Yes, och så startas den då. Och den här är helt out of container i linje med påståendet att för JavaScript finns inga containrar eller in-container-test. Containrar finns det definitivt. In-container-test kan jag hålla med om att det är lite tunt med för JavaScript. Åtminstone för Express. Men nu ska vi titta på själva testerna. Och de ligger här i katalogen __tests__. Och medan det finns för JavaScript, för Java-banken finns det fullständiga tester. För den här JavaScript-chatten har jag skrivit lite tester som visar olika typer av tester. Men det finns bara tre. De är inte på något sätt
fullständiga. Men jag ska visa de tre typerna. Den enklaste här är för en klass. Jag kan ju visa själva den klassen först. Eller? Nej, kanske inte. Eller ja. Nej. En klass validators som validerar att data har rätt format helt enkelt. Och här finns det bara ett test. Och det är för att testa en klass som utför någon form av beräkning eller algoritm. Men inte har någonting med någon container eller databas eller något sånt att göra. Bara en ren JavaScript-kodtest. Och den testar en metod som heter isNumber som ska kolla att en viss variabel innehåller ett nummer. Men det gör den inte här, så testet ska förstås inte fejla. Men den här metoden isNumber ska tala om att det här duger inte, utan du skickar in en sträng istället för ett nummer. Och här skickar vi in en sträng då. Och då ska isNumber kasta ett undantag, vilket betyder att vi ska aldrig komma till raden efter. Så kommer vi hit så är det ett fail då. Då failar testet. Utan vi ska istället åka in hit i catch-blocket. Och då kollar den lite saker att undantaget är av rätt typ och ser ut som det ska. Och så det här är ett exempel på ett helt rättframt test utan några container eller ramverksberoenden. Sen finns det ett test. Det är själva den som testas. ChatDAO. Jag skriver en för MySQL och en för Postgres. Den testar DAO som anropar databasen. Så här har vi ju databasberoenden då. Och ska jag visa här. Jag kan visa att det finns så här before all som körs. Precis som det gör i JUnit. Eller i alla testramverk väl. Den körs alltså före, en gång före klass, test, något test i klassen. Och before each körs varje enskilt test. Och after each körs efter varje enskilt test. Och after all efter att alla tester i den här klassen är körda. Vad den gör i before-metoderna här är att den kopplar upp sig till databasen här. Och sen rensar den databasen. Och sen så varje gång så skapar den en ny databas i before each här. Den gör ett nytt objekt av ChatDAO och skapar en tom databas och lägger in en användare i den databasen. Allt de här är ju klasser som jag, eller metoder som finns här. Create user lägger in den här användaren. Och DB här, det är ett API PG promise som används för att göra anrop av en Postgres databas ifrån JavaScript. Så det används enbart för testerna här, inte i själva applikationen. Applikationen använder istället SQLize som är motsvarigheten till Mongos för dokumentdatabaser. Alltså som sköter översättning mellan objektorienterad modell i JavaScript och relationsmodell i databasen. Men det ska jag inte gå in på här, för det täcks ju av alltså allt sånt som har med själva applikationen att göra förklaras i den här exemplet, eller föreläsningen som är inspelad där under föreläsning 5. Var vi? Här var vi. En testklass här, en testmetod. Även den här testklassen har bara en enda testmetod för att visa hur man kan skriva databastester. Här är testet som har den förklarande testen existing user. Och vad gör den? Jo, den anropar find user by username i ChatDAO och skickar in username som är Stina. Och det var ju också den användare som vi lade till i databasen. Så databasen innehåller bara en användare som heter Stina. Och det är den vi hämtar här ifrån DAO. Och sen så kollar vi här. Här utvärderar vi resultatet. Och då kollar vi att användarens användarnamn är värdet som vi la in. Alltså Stina.
Ja, så det var det. Ett enkelt databasanrop för att hämta en användare och kolla att vi fick tillbaka rätt användare. Det fanns bara en användare i databasen, så därför vet vi att det var just den som vi fick tillbaka. Eller specifikt bara, ja, det finns bara en som heter Stina, men det finns bara en överhuvudtaget också. Yes, så det är egentligen ingen större skillnad då, kan vi se här. Ingen jätteskillnad att köra ett test som går ner i databasen jämfört med hur det var att köra testet som bara körde JavaScript-kod här. Nej, och det är ju därför att databasanropet finns ju inkapslat i, alltså applikationens databasanrop finns ju inkapslat i chat.io, så det ser vi ju inte här. Skillnaden var väl egentligen att vi fick använda det här API:et pgpromise för att sätta upp databasen. Så när vi kör, det här kan ju vara viktigt också, när vi kör databastester genom att, här testar vi en läsning och då kör vi först i koden rått och stoppar ner någonting i databasen och sen testar att läsa det och såg att vi fick upp det. Och sen så kör vi after all som rensar databasen och tömmer den helt. Så då blev ju testet helt självständigt. Det lägger manuellt in något i databasen, anropar programmet som ska testas för att hämta det ur databasen och ser att den fick tillbaks det och sen tömmer databasen. Så det hanterar, all databashantering sker automatiskt inne i testklassen här. Yes, sen tänkte jag väl till slut att vi skulle titta på det tredje testet här då, som testar att göra ett HTTP-anrop till servern. Så där blir en form av acceptanstester, alltså den testar användargränssnittet. Den anropar servern på precis samma som en servern som en blackbox, kan vi säga. Den gör ett HTTP-anrop in i servern precis som om användaren hade exekverat den och ser att rätt saker kommer tillbaks. Och den använder då ett API supertest som finns i den här, som har laddats in och sparats i variabel requester. Och här har vi testet. Så vad det gör, testar är att göra ett anrop. Här görs anropet, request, där är ju det objektet request här som är supertest, som är en klient som kan göra HTTP-anrop in till servern och utvärdera svaret. Och server som vi skickar in här, det är vår server, vår applikation helt enkelt. Så då kommer ju supertest här att starta den servern som den har fått där. Och sen kommer den att göra ett HTTP-get till URL:en root. Och HTTP-svaret ifrån applikationen hamnar i respons. Och sen har vi två rader här som utvärderar att vi fick rätt svar. Och rätt svar är en sträng welcome to the API, men vi testar bara att den innehåller texten welcome. Och att statuskoden var 200, så det gick bra då. Okej, så det var lite grovt översikt över testning av en Express-applikation. Och några frågor. Jag ska bläddra lite här. De saker som vi redan har sett, pratat om, menar jag. Och sett. Så, inga frågor. Så då, jag förväntar mig inte att förstås, jag förstår ju att det inte betyder att alla har förstått allt. Det här är ju en grov översikt, så det kanske är svårt att ha något att fråga om. Men det syftet är som sagt att ge en hint om hur testning, ja, hur de byggning och testning har vi sett, hur det kan ske i Java respektive JavaScript. Så det här är typiska sätt att lösa de problemen i Java och JavaScript-applikationer. Ja, så en liten förklaring av varför vi behöver sånt och en riktning, var det är det att leta vidare, lite ledtrådar till en lösning. Det är förstås inte meningen att, det förstår jag att det inte går att förstå det här på den här korta presentationen till fullo. Yes, men då ska vi ägna den sista kvarten åt integrationsservrar, continuous integration och continuous delivery, som är ett viktigt och intressant område. Så det här är vad vi ska gå igenom. Så jag tror jag sa något om det här i början av föreläsningen. Så continuous integration, syftet med det är att vi ska ofta,
helst innan vi går hem för dagen kanske, men så fort vi har något meningsfullt, något som i sig, så fort vi har skrivit något eller gjort något, ändrat något som är meningsfullt att exekvera, som överhuvudtaget går att exekvera, så laddar vi upp det till projektets repository, GitHub kanske, och från GitHub så kommer det då automatiskt att skickas till en integrationsserver. Precis. Så första punkten, ofta integrera, ladda upp kod till repositoriet. Andra punkten, när det kommer upp något i repositoriet, startas automatiskt en exekvering i integrationsservern där alla tester och static analyzers och allt utvärdering av koden som ska göras körs och rapporteras. Precis, den gör allting. Så det är ju syftet. Och då, eller det är vad continuous integration är. Och syftet är ju att vi hela tiden ska veta status på koden naturligtvis. Det finns inte, eftersom vi integrerar ofta, finns det inte en massa otestad kod som flyter omkring något speciellt länge. Och eftersom den utvärderas enligt alla riktlinjer som vi har satt upp i vårt projekt, så kommer vi att få reda på status hos den nyutvecklade koden på en gång. Och det sköts ju då med hjälp av en CI, Continuous Integration Server, som är just den som kör hela byggningen och utvärderar resultatet, statusen på koden. Det är ju det jag har pratat om nu. Så det betyder ju att alla kommer ju hela tiden, och allas kod kommer hela tiden ofta att utvärderas enligt de fullständiga riktlinjerna för hur vi utvärderar kod i projektet. Så när vi är klara med just det. Så när vi är klara med utvecklingen lokalt, så skickar jag upp den till integrationsservern, eller helt enkelt till Git-repositoriet. Så fort jag checkar in den i Git-repositoriet körs den automatiskt i integrationsservern, som publicerar resultatet. Jag får ett mail tillbaka till exempel om någonting gick fel, och den kanske laddar upp någon exekvering till någon server någonstans där vi har rapporter om exekveringar. Yes, och sen kan vi ju Git också se vilka byggningar som lyckades och vilka som misslyckades, så vi vet ju status på varje commit av koden. Continuous delivery, så det var continuous integration. Sen har vi continuous delivery, som betyder att vi också har själva releaseprocessen automatiserad, inte bara testningen utan även releasen, driftsättningen är automatiserad. Och så när applikationen är redo för release, och vad redo för release betyder, det är ju något som vi bestämmer i vårt projekt. Men kanske när alla tester har gått igenom, när integrationsservern säger att det är pass, så ska vi bara behöva göra en enda sak för att deploya den och få den att gå live. Och den enda saken kanske är till exempel att mercha den in i masterbranschen. Så då kanske vi har konfigurerat Git att när det kommer något nytt in i masterbranschen, så deployar det direkt. Så det var continuous delivery. Man pratar också om continuous deployment, som betyder att det där one click inte gäller. Inga one click, utan det krävs ingenting för att deploya den. Och det betyder då att när integrationsservern säger pass, så kommer den automatiskt att laddas upp till vår driftserver i något moln antagligen då. Och driftsättas. Så all kod som fungerar går direkt live. Så det är två varianter av det då. Vill vi ha manuell kontroll med att göra någonting, mercha till masterbranschen till exempel, eller drar vi ut all kod som funkar direkt? Det ställer förstås större krav på våra tester eller vår utvärdering. Eller ja, gör det om vi har continuous deployment?
Kanske, jag beror på, jag vet inte, det är inte så att vi sätter oss och går igenom koden. Först har alla tester passerat och integrationsservern säger det är lugnt. Då sätter vi oss inte igen och går igenom koden manuellt innan vi deployar. Utan det handlar väl mer om ifall vi vill ha koll på när det deployas vid vissa bestämda tillfällen kanske. Eller någonting sånt. Ifall vi inte har automatisk deploy. Yes. Så då. Och då tror jag vi tar ett litet stickspår och ritar upp vår fantastiska pipeline. Så en pipeline är ju den här automatiska processen som görs när vi har pushat någon ny kod. Här har vi en ganska simpel pipeline kan man säga. Så vi har GitHub i det här i båda. Där funkar förresten på precis samma sätt i både Java och JavaScript-applikationerna. Att vi har ett GitHub repository. Det är där det hela börjar. Så när det kommer en ny push här. Eller ett pull request. Så resulterar det i nästa steg i pipelinen. Som är att vår integrationsserver körs. Och den går också i GitHub. Vi använder GitHub Actions. Som integrationsserver. Så det är ganska nytt att vi kan köra integrationsskriptet inne i GitHub. Och jag vet inte, det blir allt vanligare och är ganska vanligt redan att köra på det viset skulle jag säga. Det är en ganska simpel integrationsserver kan man säga. Det finns många kraftfullare som kan göra mer saker. Men å andra sidan, det här räcker ganska långt. Speciellt för ett sånt här simpelt, eller mindre projekt. Simpelt är det ju inte, men mindre projekt som vi har nu. En annan vanlig integrationsserver är Travis som jag använde i det här exempelprojektet fram till i år när jag bytte till GitHub Actions. En fördel med att köra GitHub Actions är att vi har allt på samma ställe i GitHub också. Så ingen Travis nu då. Yes, och det är vår pipeline då. Så sen skulle vi kunna ha, sen är det inte implementerat men vi skulle ju ha kanske manuell merge till masterbranschen. Eller automatiskt om vi kör continuous deployment, continuous delivery deployment. Så ja, manuellt eller inte. Vi kunde ju ha att vi pushade till mastern automatiskt så fort någonting gick, testerna gick igenom. Därifrån så kan man sätta in en hook ganska enkelt i GitHub att när det kommer en push till masterbranschen så gör någonting och det skulle ju vara att deploya den då till Heroku till exempel. Eller var vi nu kör vår applikation. Det är ju ett krav i projektet där applikationen ska köras i en molnmiljö och Heroku är ju ett bra enkelt exempel på en sån. Förresten inom parentes här så är jag för mig att Heroku, det bara är Postgres som man får med automatiskt i Heroku. Ska man ha MySQL eller något annat så måste man göra något lite manuella konfigureringar, vill jag minnas. Okej, men så här skulle ju vår pipeline kunna se ut. Sen har jag skrivit lite kommentarer också i de här skripten som kör GitHub Actions att vi skulle här kanske forka ut till exempel test coverage rapporter till exempel med Jack och Co. För vi vill ju se de här rapporterna som genereras. Just nu så är det bara att de listas här. Jag har bara liksom listat dem i terminalen här. Så kan man ju se dem där. Men vi vill ju kanske ha dem mer lättåtkomliga per bygg någonstans. Så då kunde vi forka ut den till någon server här som innehåller dem. Server, alltså som hanterar rapporter för vilket test coverage. Någonting hitåt, vår pipeline, men i exempelprogrammen i JavaScript och i Java, samma för båda, så är det bara det här som är implementerat. Så då. Yes, då kan vi ju ta och titta lite. Det. Ska se om det är något egentligen. Det är inte så mycket att orda om där. Vi tar och tittar på det i
istället i koden. Så vi konfigurerar att den ska köra integrationsserver i Git. Det är enkelt bara att lägga till i den här katalogen .github/workflows, så lägger vi in en fil, en YAML-fil som konfigurerar GitHub integrationsservern. Det är allt som behöver göras. Så det är den här filen som talar om vad som ska hända när jag gör en push då. Och ja, det står ju här on push. Så vad gör den då? Jo, här är bara, ja, vad gör den? Den kommer att köra byggskriptet. Så både den Java kör Maven-skriptet och för JavaScript så kör den NPM-kommandorna. Så den kommer att göra samma byggprocedur som vi gjorde när vi testade lokalt då. Och här skriver vi att den ska köra på Ubuntu och att den går i Docker. Och det här är Docker-containern. Snart hinner jag säga ett par ord om Docker också. I Docker-containern. Här sätter vi lite environment-variabler som den behöver. Och här står ju tyvärr lösenordet i klartext då, då. Men det här är inte så hyggligt hemligt lösenord. Det är för en databas som bara är live ett litet tag medan det här testet körs. Men har vi mer hemliga saker så kan vi ange dem. Inte i klartext, utan då finns det, går i GitHub och ange dem hemliga och referera dem ifrån skriptet här. Här talar vi om att vår applikation som ska köras behöver en service och den är en Postgres och den körs i en Docker-container som heter Postgres. Och här konfigurerar vi Docker-containern. Den ska skapa en databas som heter AppServe Spring Bank och både användar-ID och lösenord är Postgres. Och här så talar vi om att den ska använda en, den ska börja, här steps är vad som ska hända när den exekverar integrationsservern. Det första är att den ska använda en inbyggd, det finns en mängd inbyggda actions, eller inbyggda, det finns en mängd actions i Git, både som de har skrivit själva och som tredjepartsprodukter. Och här ska vi använda en som heter checkout som betyder helt enkelt att den checkar ut all kod ur vårt Git repository. Och sen så kör den Maven. MVNW betyder att den står en fil som kör ett Maven-skript, så slipper vi installera Maven utan kan bara köra MVNW. Men effekten är precis densamma som att köra Maven. Och vi kör inte ända till install. Det är ju ingen idé att installera i något repository här på den här integrationsservern där det ändå inte kommer att finnas något kvar sen. Utan vi kör fram till fasen verify som är innan install då. Så sen har den kört hela Maven-skriptet och kört alla tester då. Maven-skriptet innehåller ju all testning, all static analyzing, alla dependency-rapporter, allt som ska göras. Så när vi har kommit hit i rad 34, då har den kört allting. Då har jag lagt på de här, där den skriver ut helt enkelt rapporterna av alla static analyzers och tester som den har gjort. Så man kan se dem då. Och som det står här, Jakku-resultaten är inte utskrivna, men skulle kunna laddas upp till exempel till det här stället som är en server som hanterar Jakku-rapporter. Sen skulle vi kunna automatisera, den här byggde ju Docker-filen också då. Och då skulle vi kunna, på det här viset så skulle vi ha automatiserat uppladdning av Docker-filen någonstans, till exempel till Heroku där den då skulle ha gått live, deployats i deras moln och varit live sen. Så om testerna fallerar, då kommer vi inte fortsätta exekvera, men om testerna passerar så fortsätter vi exekvera ner här och ja, då kommer vi ju till slut, om vi hade en sån här rad sist här där den deployar och då är den också live och så har vi automatiskt deployat också. Så det var ju några ord om integrationsservrar och CICD. Nu ser jag att klockan är 3 och vi har inte pratat om Docker. Jag tänkte att jag fortsätter. Den som vill
stänga av får gärna göra det. Jag tar absolut inte illa upp på något sätt. Bli ensam kvar gör inte det något heller. Jag fortsätter i alla fall, för jag spelar ju in det här. Så då kommer jag ju att lägga upp det här. Det här kommer ju finnas på sidan med föreläsningsanteckningar, den här filmen. Och då finns ju det här om docker där i alla fall. Det kommer att ta ungefär 5-7 minuter skulle jag tro. Så några ord om docker och containrar i allmänhet då. Så poängen med docker eller med containrar, som har blivit väldigt vanligt, är att vi kan köra flera applikationer samtidigt på samma dator, helt oberoende av varandra. Det har vi kunnat göra länge med virtuella maskiner, som innebär att vi helt enkelt botar flera operativsystem samtidigt på samma dator, isolerade från varandra. Men en container är ett steg vidare, en utveckling av det konceptet med virtuella maskiner. Och poängen här är att vi behöver inte bota ett helt nytt operativsystem och starta en ny virtuell maskin för varje applikation när vi kör i containrar. Utan istället så är en container är allting, en hel applikation som det står här, paketerat i en fil, och allting som ingår, som krävs för att den ska köras. Vilket operativsystemet som den kör, och servern som den kör på, och miljövariabler och tredjepartsprodukter, allting helt enkelt. En hel komplett mjukvara för en dator, men utan hårdvara. Och det är ju här som skillnaden är mot en virtuell maskin. Att i en container så har den inte hårdvaruinterfacet, utan den kommer att göra systemanropen in i hostens, alltså den dator som den går på, operativsystem. Så det ska vi säga att det är ett helt filsystem inklusive operativsystem, men ingen kärna skulle vi kunna säga att en container är, utan den använder hostens kärna som den går på. Och därför är det ju mycket enklare och snabbare att paketera och att starta en sån. Och den förhärskande teknologin är docker. Det finns en del alternativ som så smått kommer kanske, men docker är allt dominerande fortfarande, som sagt. Och i docker så kallas en sån här paketerad applikation kallas en image. Som är allting som behövs från operativsystem till miljövariabler, servrar, tredjepartsprodukter, rubb och stubb som behövs för att exekvera helt enkelt, finns packat i en docker image, som är ett filarkiv helt enkelt. Ett komplett filsystem kanske vi kan säga. Och en container då är en image som är startad, som har ett tillstånd, alltså som exekverar och som går att anropa. Förutsatt att den har en port öppen som kan anropas på. Varje container går då som en egen process, isolerad från andra containrar, men delar, som jag sa, kärnan med, alltså, eller använder kärnan från hosten som den går på. Så någon sorts lättvikts virtuell maskin utan kärna kan man säga. Det är vad det är helt enkelt. Svårare än så är inte idén. Och att skapa en sånt dockerarkiv, en image, är inte särskilt svårt heller. Exempelapplikationen, det är bara Java-applikationen som skapar ett dockerarkiv, en docker image, inte JavaScript-applikationen. Och exempelapplikationen, vi kan titta här på den, gör det, nej. Här var det. Gör det. Med hjälp av det här pluginet. Dockerfile Maven plugin. Så det är bara, vi kör Maven-skriptet så kommer dockerfilen att byggas. För det är också tack vare det här pluginet automatiserat och görs automatiskt av Maven varje gång som produkten byggs, applikationen byggs. Och det är egentligen inte
Så hyggligt spännande det här. Det är väl möjligtvis vilken JAR-fil. Det här är en sökväg till JAR-filen där Maven har paketerat den färdiga applikationen. Och vad händer när den bygger? Hur bygger den en Docker image då? Jo, då använder den här Docker-file som är en fil, konfigurationsfil för att bygga en Docker-container, en Docker-image kan vi säga. Fram talar om vad vi börjar, vilken utgångspunkt vi har, alltså vilket operativsystem ska vi ha, eller vilken container. Den refererar en befintlig container som finns i att ladda ner ifrån Docker. Och den heter så här. Och det är en Debian Linux med JDK14 installerat. Så slipper vi liksom hålla på att bygga upp operativsystem och installera Java. Utan vi tar ner en färdig Docker image som har operativsystem och JDK14. Och börjar på den. Och det enda som fattas i den, det är vår JAR-fil. Och då talar vi om här att den här Docker-bygget, eller Docker-containern, tar ett indata som är en JAR-fil. Och det är den JAR-filen som vi skickar in här ifrån Maven när vi bygger den då, som är den JAR-fil som innehåller hela applikationen. Och den JAR-filen kopieras på rad 4 här till app.jar. Så i vår aktuella katalog, i den här Debian-installationen, så kommer filen, när vi har kommit hit till 4, app.jar att finnas. Och det är vår applikation. Och på rad 5 så startar vi helt enkelt den app.jar. Och då startar servern och hela programmet och så är applikationen igång. Och rad 6 här talar om att port 8080, som är den som applikationen lyssnar på, också ska gå att kunna nås utifrån. Om vi utan rad 6 så går det inte att komma anropa in i applikationen. Men här talar vi om att port 8080 är öppen för anrop in i applikationen. Så krångligare är det egentligen inte. Och då har vi byggt en Docker image då, som sen går att starta och köra som en container. Så det enda vi behöver göra egentligen för att driftsätta den här applikationen är att ladda upp den här Docker imagen till Heroku till exempel. Yes, så det var väl det. Då ska vi se, då tar jag och gör stopp share och så tar jag och gör stopp.